har snäppt neråt 2,3%. Och det är alltså plus 1,0 mot valet. Om vi jämför det med samma parti som var faktiskt valets stora segrare 2006 är också 2010 års stora valsegrare. Vi har gjort det tillsammans. Jag har varit tydlig, tillsammans med mina alliansvänner, hur vi tänker också hantera detta osäkra läge. De besked vi har gett, de fortsätter att gälla. Vi kommer inte att samarbeta med eller göras beroende av Sverigedemokraterna. Vi har ett annat... I alla fall att idag så har vi tillsammans skrivit politisk historia. Jag tycker att det är så fantastiskt. Det är här för att vi fyra väldigt tydligt klargjort att censur och... ...som helt alla andra tar avstånd ifrån så gärna ska. Det tar jag på oerhört stort allvar, och det vet jag att det gör alla ni också. Jag sviker inte våra ideal, vi står tillsammans. Och nu är det upp till Fredrik Reinfeldt att visa hur han tänker styra Sverige utan att låta Sverigedemokraterna få politiskt inflytande. För mitt besked, det är kvar. Aldrig någonsin, aldrig någon gång, aldrig att vi kommer med. De är rasister, nazister som har kommit till Sveriges riksdag, och det känns jättejobbigt som invandrare. Jag känner mig besviken, förbannad att främlingsfientliga partier har kommit till Sverige.